Hej och varmt välkomna på denna visning, en digitala visning av WebExpo som är en digital utställning av välfärdsteknik. Så då tänker jag att vi kör igång. Så ska jag dela min skärm. Så kommer vi in på OledgeHubs hemsida. Så där, då är vi inne på hemsidan www.oledgehub.se som ni säkert har varit inne på bland annat när ni skulle anmäla er till den här visningen. Och så ni ser längst ner till vänster så är vår vision en samverkansplattform för forskning, utveckling och innovation. Och vårt fokus är att främja tillgängliga boendemiljöer och välfärdstekniktjänster så att människor oavsett funktionsvariation kan leva självständiga och trygga liv. Och vi arbetar på lite olika sätt för att höja kunskapen om välfärdsteknik och bidra till samverkan mellan till exempel användare av välfärdsteknik och leverantörer eller utvecklare av välfärdsteknik. Våra samarbetspartners och andra aktörer och personer som vi möter i olika sammanhang har lyft behovet av att enkelt och tillgängligt få ökad kunskap och inspiration om vad som finns på marknaden när det gäller välfärdsteknik. Och även då produkter som inte är förskrivningsbara hjälpmedel. Så WebExpo är ett initiativ från oss för att bidra till att fler invånare och personal inom offentliga verksamheter får kännedom om välfärdsteknik. Men också för att skapa en plattform för företag att kunna exponera sina produkter för användare. Så jag kommer gå in här på WebExpo som finns här uppe i menyn på vår hemsida. Och bara klicka på den och klicka in mig på sidan. Och här är vi lite information på första sidan. Du ser att du är inne på WebExpo längst upp till vänster. I ikonen där. Och jag har lite syftet med den här sidan just att det är att erbjuda omvärldsbevakning. Vad finns det på marknaden? Men också leverantörers möjlighet då att kunna lägga upp och visa upp sina produkter och tjänster för användare. Det är så att leverantörer får själva visa intresse för att publicera sina produkter eller tjänster genom att fylla i ett formulär som jag kommer visa sen. Och alla som följer kriterierna som vi har satt upp för WebExpo får sina produkter eller tjänster publicerade. Och det är viktigt här att OledgeHub står inte för några rekommendationer. Vi har inte testat produkterna och vi tar inte ansvar för produkternas kvalitet. Utan det här är just en plattform för användare att kunna omvärldsbevaka vad som finns och för företag att kunna publicera och visa produkter som man har. Jag scrollar ner lite grann här. Så ser du också kriterierna då för produkter och tjänster i WebExpo. För vi tänker så här att är man användare och man har ett behov och man vill leta efter lösningar på det behovet så är det viktigt att man hittar en produkt eller tjänst som faktiskt finns att tillgå på svenska marknaden idag. Så det är ett krav som vi har, att den ska finnas på svenska marknaden idag eller att den är under utveckling och kommer att finnas att tillgå inom kort tid. Produkten eller tjänsten ska också uppfylla minst ett av de följande behoven. Att bibehålla eller öka trygghet, aktivitet och hälsa, delaktighet och självständighet för personer som har eller löper för höjd risk att få en funktionsnedsättning. Jag scrollar ner lite mer på den här första sidan på WebExpo. Det är så att det här är ett pilot WebExpo och vi vill väldigt gärna veta vad du tycker för att vi ska kunna utveckla oss och göra den här sidan ännu bättre. Så du får gärna fylla i det här formuläret, ditt namn, e-post och ett meddelande till oss. Till exempel om förbättringsförslag, men också gärna om det är någonting som du tycker, men det här är riktigt bra, det här tycker jag att ni ska behålla. Så vi tar tacksamt emot dina tankar och synpunkter. Nu scrollar jag upp högst upp på sidan här. Och jag kommer visa utifrån två perspektiv hur WebExpo fungerar och vad den innehåller. Och det första utifrån ett användarperspektiv och sen kommer jag gå igenom utifrån en leverantör som vill publicera sin produkt eller tjänst på hemsidan. Och det finns lite olika vägar för att komma in på WebExpo och hitta en produkt. Så antingen kan man använda det här sökfältet som du ser till vänster och skriva in till exempel trygghet. Jag vill hitta vad finns det för
lösningar kring trygghet. Klicka på den här sökknappen. Så får jag upp sökresultat. Och det här är produkter och tjänster som antingen i själva innehållet i texten och beskrivningen av produkten eller i namnet innehåller ordet trygghet. Så det är alla sökträffar på den här sidan. Jag går tillbaka till första vyn genom att klicka här uppe på Webexpo längst upp till vänster. Du kan också här uppe i menyn produkter och tjänster klicka dig fram genom att välja. Ja, men jag skulle vilja hitta produkter som ingår i den här kategorin. Kom ihåg att planera. Då kan du klicka på den. Så gör den en sortering efter den kategorin. Då får jag upp de sidorna som finns och produkter och tjänster som finns kopplade till. Kom ihåg att planera. Går jag tillbaka till första sidan igen. Du kan också i den här menyn klicka högst upp på produkter och tjänster. Då kommer du till alla produkter och tjänster. Du kan också från första sidan klicka här nere i den här orangea raden som du ser längst ner. Klicka här för att komma till produktsidan. Så jag klickar där och då kommer jag till en sida där som innehåller alla produkter. För det kanske är så att du vet inte riktigt vad är det jag söker efter. Jag vill bara kolla vad som finns. Och då kommer du fram till den här. Idag så har vi 23 stycken produkter som finns på Webexpo. Och vi hoppas ju såklart att det ska komma ännu mer. Mer företag och utvecklare som vill lägga upp sina produkter. Så att det finns så mycket som möjligt att ta del av. Du ser också att du har kategorierna även här högst upp på sidan. För du kan göra en sortering. Till exempel klicka på komma ihåg och planera här. Så får du upp den sorteringen. Och härifrån kan du också klicka på alla. Så att du får tillbaka alla produkter igen. Och de här kategorierna har vi tagit fram. Vi har gjort en omvärldsbevakning och tittat på många olika aktörer som finns här i Sverige. Och hur man kategoriserar välfärdsteknik och hjälpmedel. Och då har vi tänkt utifrån att om vi skulle vilja ha kategorier som vi tänker är lättillgängliga och har ett tydligt användarperspektiv. Så både utifrån professionens perspektiv men också från en privatperson, en invånares perspektiv. Och det är vår förhoppning då att de ska vara lättillgängliga och begripliga. Så återkoppla gärna till oss. Är det något som du saknar, något som du tycker är svårt att förstå? För här vill vi också väldigt gärna bli bättre och utveckla detta. När man nu är inne här på den här sidan så kan man då klicka på var som helst på en sån här ruta där du har en produktbild, en rubrik. Du ser också de olika kategorierna som den här produkten ingår i och också det datumet som den här produkten har lagts upp på Webexpo. Så jag klickar på den, det kan du göra var som helst i den rutan. Så kommer det öppna sig en sida med produkten. Här ser du högst upp är själva rubriken och namnet på produkten. Du har också en bild på produkten. På höger sida så kan du se status. Finns den tillgänglig på svenska marknaden? Du kan också se länk till hemsidan som öppnar sig i en ny flik. När produkten ingår i de här tre kategorierna. Gemenskap, kommunikation och trygghet och säkerhet. Och sen kommer det lite olika information och allt innehåll på den här sidan det är sådant som företaget själv har lagt upp då för att beskriva sin produkt och lite andra olika typer av information som vi har lagt upp att vi vill att man ska lägga in då när man lägger upp en sån här sida. Så vi har produktbeskrivning, produktbilder, behov och nytta som företaget angett, exempel på produktimplementering om det finns. Ser också här till höger säkerhet för användardata, betalning och inköpsställe. Så här kan du klicka ner den här pilen så kan du se var någonstans kan jag hämta den här och köpa den här produkten. Vad är det för typ av betalningsmodell? Och hur tänker man kring användardata och informationssäkerhet? Så du bara klicka upp och klicka ner för att få information. Och så längst ner finns det lite olika information om företaget och länk till hemsida och kontakt. Och scrolla upp här igen. Så backar jag ett steg för att komma tillbaka till huvudsidan.
kan titta på en annan produkt också. För det är så att vi har tagit fram ett formulär så att de här sidorna ska vara så enhetliga som möjligt. Så här ser vi en annan produkt. Lite skillnad, det är till exempel att det finns en broschyr också så, som man kan öppna i en ny flik. Så både hemsida och broschyr, lite andra kategorier. Och också exempel på produktimplementering. I det här fallet är det Åkerhus äldreboende i Göteborgs stad. Så här ser de olika sidorna ut. Man kan klicka sig in och ur för att kolla hur det ser ut helt enkelt. Och sen så tänkte jag också bara gå igenom då hur det är när man ska lägga upp sin produkt. Om man är ett företag som har en produkt eller tjänst inom välfärdsteknik som man skulle vilja skulle synas på den här hemsidan. Kan du antingen klicka här, vill du att dina produkter ska synas på hemsidan? Eller klicka på anmäl din produkt. Du kommer till precis samma ställe. Då har vi tagit fram ett formulär som du kan fylla i. Här till höger ser du tydligt kriterierna som kan vara bra att gå igenom innan och se att vår produkt uppfyller de här kriterierna. Och sen så fyller du i den här formuläret. Vi kommer titta på det. Kanske kommer vi ta kontakt med dig för att prata lite kring innehållet. Det kan ju vara någonting som behöver skruvas på. Kanske att det finns personuppgifter eller annat som vi behöver ta bort för att kunna publicera på hemsidan. Och uppfyller sen den här ansökan då om att få finnas på WebExpo. Uppfyller den och produkten och tjänsten som ska publiceras, våra kriterier, så kommer vi att publicera den på WebExpo. Och WebExpo är kostnadsfritt i nuläget. Så vi tar inga kostnader för att du ska få finnas på WebExpo. Och är det så att du vill till exempel se hur ser hela det här formuläret ut? För det är flera sidor man ska fylla i. Så kan du, allting är obligatoriskt, men du kan också bara trycka på en liten punkt eller något annat för att komma vidare. För att titta på alla frågor och sen så kan du klicka dig tillbaka igen för att fylla i. Så, det var hela visningen av WebExpo.